Dags alltså att dyka in i granodlarfamiljen Wikmanssons värld. Vinden öser ner, Linda. Kan min syster höra det i din mage? Eller är det alldeles tyst där inne? Eller är det alldeles tyst där inne? Det bara sover och sover. Natten är så lång. Blir aldrig dag någon gång. När kommer min syster egentligen? Din syster? Ja, när kommer hon? Varför tror du att det blir en syster? Det blir en bror kanske. Ja, det kan man veta. Man inte så noga. Ja, då får jag väl kalla henne Broster så länge. För hon säger vi inte vet det. Broster? Ja. Vad betyder det? Det betyder bror. Det betyder bror. Och Broster. Brär. Det betyder syster. Vad bra. Ja, hon kommer väl om en sådär 3-4 veckor. Jag måste ha din till tag. Ja, så. Vad är klockan? Ja, hon är mycket. Vilken dag? Söndag. Vilken månad? November. Ja, det är det, ja. Men då ska du säga till den kvart tiden går. Ja, det gör den, ja. Säg du då. Vadå? Tänk vad tiden går. Tänk vad tiden går, ja. Min arm är dräng. Du är idag, Ludde. Vadå? Jag har glömt att fråga var vi är någonstans. Ja visst, vad dum jag är. Var är vi? På Holmens gård. I? Sverige. I? Europa. I? Världen. I? Universum. I. Ja, men där är ju slut.
Ja, visst, ja. Där är det slut, ja. Det är tur att du håller reda på oss, Agnes. Hur skulle det annars gå? För oss universum. Vad sa du? Oss universum, sa jag. Hörru, Ludde, vad är egentligen universum? Åh, det är stort. Bara stort? Ja, det är allting. Allting och stort? Ja, det är så stort, kör jag. Jag vet inte riktigt. Det är mycket som man inte vet riktigt. Till exempel när min broster kommer, det vet man ju inte noga. Vem då, sa du? Broster. Jo, broster, det vet jag. Hon kommer den 24 december. Kan du säga det så precis? Det vet man väl aldrig. Det vet jag. Måste komma den 24 december. Agnes, du ska inte hoppa, du ska klä på det. Hörru. Miljoner ett, miljoner två, miljoner tre, miljoner fyra, miljoner fem, miljoner sex, miljoner sju, miljoner åtta, miljoner nio, miljoner tio, miljoner elva, miljoner... Var du då? Det är kvar till den 24 december. Det är... Vad säger, 24 dagar plus... Hur många dagar är det nu i november? Det är 30 dagar, september, april, juni och november. Det är alltså 30, 28, 2, 26 dagar är det kvar. Go. It's a fool.